Välkommen till Ullpodden som vill bidra till att vi tar tillvara mer av den svenska ullen genom att öka kunskapen om ull som en hållbar resurs ur ett brett perspektiv. I olika avsnitt så intervjuar vi intressanta personer bland annat inom får- och ullbranschen och vi diskuterar utmaningar och möjligheter. Ullpodden drivs av Ullförmedlingen, en arena för svensk ull, och vi som gör podden heter Fia Söderberg och Malin Ögland. Per Åberg är den som har skapat musiken. Varmt välkommen! Det är ju så fruktansvärt roligt så jag vet inte vart jag ska ta vägen. Ja, det är helt enormt. Då döpte jag den här bloggen till tantkofta eftersom jag är en tant och ofta har kofta. Och sen blev det en firma och ja, tantkofta har ändrat hela mitt liv. Vi måste göra något. Jag har träffat någon som kan göra en nålfilt till oss. Nu tänker vi nålfilt och vi tänker stort. Typ så gick det till. Hej alla lyssnare och välkommen till Ull. Podden nummer 14, det första avsnittet år 2020. Hej, hej! Är det 14 eller inte 13? Nej, det är 14. Ja. Det förra var 13. Hur är det med dig, Malin? Det är toppen. Tänk att det är det 14 avsnittet och vi är redan inne på tredje året som vi sänder Ullpodden. Det är jättekul. Verkligen roligt. Tredje året, det har jag inte tänkt på. Är det inte roligt, så säg, att vi firar detta med att du har fått guldbagge? Det är ju så fruktansvärt roligt, så jag vet inte vart jag ska ta vägen. Ja, det är helt enormt. Och för alla då som inte vet, så är det ju inte för mitt skådespeleri jag har fått den här guldbaggen. Fast du har ju en jättebra radioröst. Tack, tack. Nej, men det här är ju den riktiga guldbaggen, eller hur? Så det här är alltså Fårfestens guldbagge som de delar ut femte året i rad för att uppmuntra personer som är verksamma inom de områden där får är i fokus. Mm. Och då är det ju också så att det passar ju så himla bra att det är du. Du har ju verkligen får i fokus på alla möjliga sätt. Och dessutom så är det ju så att årets Fårfests motto för året är ju då Får the Future. Och då kan man ju verkligen säga det att det är du. Du är ju for the future. Motiveringen så står det ju då att Fia Söderberg, Ullförmedlingen, har skapat en modern plattform där en ullmarknad möjliggör en effektiv köp- och säljprocess. En podd bistår med kunskap, väsentlig för att både producenter och konsumenter ska kunna göra bra val. Facebookgruppen underlättar och uppmuntrar informationsutbyte, diskussion och inspiration. Med stor kunskap och ett målinriktat förhållningssätt har Fia Söderberg bidragit till att öka utvecklingen av och tillgången till rätt ull till rätt användning. Tjoho! Gud, det här är ju helt sjukt. Alltså, jag blir ju generad och ödmjuk. Men också sen så fruktansvärt glad och lycklig över det här priset. Ja, jag är ju jätteglad och jättemallig över att vara att jag får samarbeta med dig. Så jag kan ju bara föreställa mig hur du känner dig. Du ska ju, nu har du ju fått reda på att du får guldbaggen, men sen ska du ju få själva priset då, ja, när Fårfesten börjar. Och priset är ju jättefint. Det är ju en skulptur. Mm, som är det är själva guldbaggen så att säga. Exakt. Och sen är det en summa pengar också. 10 000 kronor. Ja, sitter ju aldrig fel. Ja, det är ju, vad jag förstår, så är en ganska lokal konstnär, Kai Stuart Beck. Han är knuten till Arvika hantverksförening. Skickar på Facebook. Det är en väldigt fin bagge. Ja, det är det. En äkta guldbagge. Ja, precis. För den här kopian då som delades ut här för några veckor sedan som skådespelare, den är inte så snygg tycker jag. Nej. Den här är mycket snyggare. Ja. Och när den här avsnittet av podden sänds så är det ju precis i anslutning till Fårfesten. Ja. Ja, men det är bra. Så himla, så värt är det. Och det är ju också jätteroligt med alla kommentarer. Ni vet ju att vi har ett Instagramkonto och ett Facebook-sida också. Och det är ju jättemånga som av er lyssnare som har tjoat in på
våra inlägg och sagt att det var bästa. Den bästa mottagaren. Tusen tack för alla fina kommentarer. Jag är över... Ja, jag vet inte. I got no words. Sen har vi ju en jätterolig nyhet. Du, Malin, har ju upptäckt att du är besläktad med själva ullindustrin, skulle man kunna säga. Eller hur? Ja, det är så... Berätta, vad är det du har upptäckt? Berätta för oss. Jag har ju mitt ursprung på pappas sida i Norge. Och mitt namn då, Ögland, har jag alltid hört att det kommer ifrån en gård. Och sen så har jag en kusin i Norge som har gjort släktforskat och som har lagt ut en film på YouTube om det här med vårat släktnamn och hur det kommer sig och olika personer och sånt, vad de har gjort vad och så. Och den här gården då ligger utanför Stavanger och en av dem som tog då det här gårdsnamnet Augland är min farfars farfar. Han och hans fru fick ett antal barn och den äldsta sonen där, och han var inte så, han ville inte bli jobba på gården utan han ville plugga helt enkelt. Och fick göra det då, så han flyttade in till Sandnäs och började plugga och blev lärare och avancerade där i Sandnäs och jobbade på bank och lite av varje. Och sen så blev han väl mer och mer, tror jag, en betydelsefull person. Och tänkte att vad behövs nu då för Sandnäs framtid? Jo, men det vore nog bra om vi satsade på ullmarknaden. Så att han är en av grundarna till Sandnäs ullvarufabrik, som nu då är Sandnäs Garn. Det är ju helt otroligt. Är det inte det? Jo, jag tyckte det. Ja, men det är ändå ganska nära i släkt. Alltså din farfars far. Det här var då 1889 tror jag. Någonting sånt där som det startade den här. Vad hette han, din farfars far, i förnamn? Simeon Peter eller Peter Simeon. Jag är inte riktigt säker på vilken ordning. Ja, jag hade ju liksom inte riktigt fattat det här, måste jag säga. Det är ju mycket möjligt att någon har berättat det här för mig när jag var liten, men det har liksom passerat förbi. Det har inte varit något som... Men nu har jag i alla fall letat upp. Jag hade foton på min farfars far, så att, och det känns ju också väldigt roligt. Gud, vad roligt. Ja, så nu måste jag ju naturligtvis mejla till Sandnäs Garn och säga det här. Ja, men verkligen. Ja, det är en fantastisk historia. Ja, det vore ju väldigt roligt om vi kunde få göra en liten reportageresa dit, tycker jag. Ja, det vore kul. Ja. Vi har ju faktiskt en del lyssnare i Norge. Det ser vi ju i statistiken. Ja. Så att ni som hör det här, ni och som bor i Norge, ni kanske har koll på Sandnäs. Och det är fortfarande en viktig industri i på den orten, va? Absolut, ja, det är det. Det är väl en av Norges stora garnproducenter? Ja, det tror jag. Jag tycker man ser det. De är ju i takt med tiden, vad jag tycker det verkar som när det gäller att utveckla modeller och garn. Kvaliteter. Men det vore ju jättekul om vi kan göra något reportage om Sandnäs framöver på något sätt. Det tycker jag vi satsar på. Eller hur? Ja. till ära. Till Simeon. Fantastiskt kul. Du blir lite stärkt här i din vad ska man säga, i din ullidentitet. Jag har ull i blodet. Fantastiskt kul. Ja, men i det här avsnittet så har vi ju träffat två intressanta personer. Så vi kommer ju få lyssna på en intervju med Lotta Blom, alias Tant Kofta, som många känner henne som. Precis. Och jag har träffat Charlotte Jansson som håller på och bygger upp ett företag som heter CC Wool, som vill göra ullprodukter till djur. Och de har tagit fram sin första produkt här. Så vi kommer träffa henne lite senare.
Men vi kanske först ska börja lyssna på Lotta. Ja, Lotta Blom är ju en sådan aktör inom ull Sverige kan man säga. Och nu har hon precis tagit fram en egen garnkvalitet. Ett eget garn tillsammans med Bovens spinnhus. Och det tycker vi på Ullpodden är roligt att höra mera om det här med att en egen aktör liksom tar det här steget och producerar ett eget garn. Sen är det ju liksom extra kul då att den ena garnkvaliteten här då har hon ju lästerull i. Lästerfåret var ju månadens fårras i förra avsnittet. Hon har tagit fram två garnkvaliteter och den andra är det klövsjöfåret. Och vad har vi tänkt att månadens fåras ska vara? Ja, vi har faktiskt tänkt att månadens fåras ska vara just klövsjöfåret. Så vi återkommer till det. Ja, men ska vi ta och lyssna på tant Kofta? Lotta Blom. Det gör vi. Här kommer hon. Ja, men nu sitter jag här och har ett samtal tillsammans med Lotta Blom. Hej Lotta! Hej, hej! Men du Lotta, det är väl inte så många som känner dig under det namnet? Nej, jag tror inte det. De flesta har nog kanske hört talas, eller många har hört talas om tant Kofta. Och det är ju mitt nickname så att säga. Just det. Och hur kom det sig att du valde ett sånt namn då? Ja, det var väl lite drygt 10 år sedan så tänkte jag att jag skulle börja blogga. Och då hade jag ett yrke som jag inte ville vara så offentlig. Eller jag var offentlig i yrket men ville vara privat när jag bloggade. Ja. Och då döpte jag den här bloggen till tant Kofta eftersom jag är en tant och ofta har kofta. Och sen blev det en firma och ja, tant Kofta har ändrat hela mitt liv. Du hade ofta kofta men du gör också ofta koftor va? Ja precis, jag har stickat många koftor eftersom jag, en av de första grejerna jag började med var att sticka en kofta i ett stycke uppifrån och ner. Så det var liksom starten på det jag håller på med. Sen stickar jag på många andra sätt också men Du är ju en stor stickare, det vet jag ju, men det du är också väldigt mycket känd för, det är väl det att du färgar garnerna va? Ja just det, från början var det så att när jag var i 20-årsåldern så tänkte jag att jag skulle bli stor textilkonstnär, men det blev inte så. Men jag har utbildat mig på Textilinstitutet i Borås och sen så har jag jobbat i skolan i många år. Och så började jag med den här bloggen för att koppla av. Först började jag sticka och sen började jag färga igen eftersom jag hade lärt mig det 20 år tidigare. Och nu så stickar jag och färgar jag och håller föreläsningar och jobb. Och mycket av det mitt favoritmaterial är ju ull. Så jag jobbar mycket med det. Mm. Jag såg att du hade gjort ett eget litet samarbete och tagit fram ett garn. Ja, jag har ju tillsammans med Bovens spinnhus och Karin Strömberg tagit fram ett strumpgarn som är i 100% naturfiber, ull och mohair. Och utan syntet och inte behandlat med någon superwash eller någonting utan helt naturligt. Och all ull kommer ifrån Sverige. Och det är väl dessutom alla steg är producerade eller utförda i Sverige. Mm. Ja, precis allting. Och det har ju varit, det är väldigt kul att göra en sån här sak också, att samarbeta kring det. För jag hade en idé kring detta och så tog jag kontakt med Karin Strömberg som också är en engagerad ullperson och frågade henne att ja, skulle det här kunna vara någonting? Så då ordnade hon kontakt först, för det, min utgångspunkt i det här var att jag ville spinna med en hög procentdel av mohair, alltså från ull från angora get. Jag vet inte om det kallas ull eller om det kallas hår, det vågar jag inte säga. Och hur kommer det sig? Varför var du så bestämd på att du vill ha mohair? Ja, därför att mohair har ju många, eller den här angora getens ragg eller hår eller så, har många egenskaper. När den är en liten killing så är den väldigt mjuk och fluffig och passar ju till de här garnerna som har blivit så populära
just nu, de här stickade plagg som får en väldigt aura. Men när de sen blir vuxna getterna så hårdnar fibren och blir alldeles glansig och helt slät och mycket slitstark. Det måste vara med i det här saker. Jag tänker, man kunde ju tänka sig att man hade rya ull istället. Ja, till exempel. Jag pratade med Karin om det för att och vad hon tänkte och tyckte kring det då. Och då kom vi fram till att vi testar med mohair därför att den här otroliga slitstyrkan. Så att garnerna som vi sedan har spunnit då är från vuxna getter. Jag gjorde två varianter i den första spinningen för vi spann den här före jul då. En variant är med 50% lästerull och 50% mohair. Mm. Och så den andra varianten som vi testade, för det här är ju lite av ett prov, var 70% mohair och 30% klövsjö, som ju påminner en hel del om rya. Mm. Det är samma uppbyggnad. Mm. Jag har ju då prövat på den här som är hälften mohair och hälften läster. Ja. Och jag är ju alldeles jätteförtjust i den just för den här, ja, både fluffigheten och glansen. Ja. Och är glansen, skulle du säga att det är det från läster eller är det från mohair? Det är lite både och, men mm. mohairen är oslagbart blank. Mm. Du vet ju hur en ullfiber ser ut med att det är epidermisfjäll som ligger ytterst på en ullfiber. Och då ligger de lite som på en kotte, eller ja, de är staplade på varandra som, så det är skarvarna ligger över varandra, kan man ju säga. Mm. Lite som takpannor, eller hur ska man säga. Men på en angora get så ligger epidermisfjällen klossan varandra, så det är en helt slät yta. Mm-hmm. Och då ökar glansen och också, hur ska man säga, hårdheten i fibern. Och det som ju också bidrar när epidermisfjällen ligger så, det är ju att mohair kan inte filta. Alltså den filtar inte ihop sig, den tovar sig inte, så att säga. Mm. Ja, de här ulliga mohairgarnerna, de fibrerna ligger på tvären och så är det en kärna med tunna trådar som är spunna runt och som håller den fibern. Mm. Men det här är så då, och att jag valde att ha, för jag tror att nu, blandningen det här med runt hälften mohair och hälften ull är väldigt bra, för jag ville ju att den här sockgarnet skulle bli så starkt som möjligt. Och då spann vi garnet väldigt hårt. Mm. Så det är spunnet så det ser ut som ett bildvävnadsgarn. Eller ett hårdspunnet bildvävnadsgarn. Det ser du när du fick härvan. Och det är för att fibrerna ska ligga still. Och inte ge sig ut. De ska ligga inne i sockan då. Så, och sen så ligger det ullfibrer med. Och de ska du, när du sen har stickat färdigt, så ska du valka sockan. Alltså jag brukar kalla det för snöbollsmetoden. Man står och kramar den färdiga sockan då. Då vandrar ullfibrerna, eftersom de har de här förmågan att filta ihop sig. Då vandrar de i varandra och binder sockan och gör den ännu starkare. Jag tycker alltid det är så gulligt, det här beskrivningen med det här med ullfibrerna och som rör sig, som inte vill foka sig och sen okej då. Ja, för det har varit så, det är ju alltid lite spännande att göra något för första gången. För jag hade ju en tydlig bild av vad jag ville göra, och sen tycker jag att det här mycket har varit ett teamarbete. För dels jag pratade med Karin om det. Hon ordnade så att jag kunde köpa. Så jag köpte mohair från 12 getter av Ann-Sofie Ahlgren. Som har en sån här gårdsbutik utanför i Fällingsbro, Balstagård. Så jag köpte den besättningens ull. Mm. Och så blandade vi. Och så åkte jag till Bovens spinnhus med det. Eller Bovens spinnhus hade tvättare och så när jag kom dit. Och så blandade vi ull då. Och att det också har lyckats och blivit bra, för jag känner mig jätteglad för den här spinningen. Ja, du kan ju också känna att den är rätt härlig, du som har provat. Ja, Det handlar ju om att
På Båvens spinnhus så jobbar ju Kerstin Kalén och Åsa Nordqvist. Och det har de gjort i många år. Så de kan ju spinna. Mm. Så då, jag kunde prata med dem att, då sa jag till dem så här att, nu vill jag ha ett strumpgarn som är lika tjockt som vanliga strumpgarner är. Mm. De som man köper, de här tunna strumpgarnerna. Så att man kan använda samma stickbeskrivningar. Mm. Men jag vill ha det hårt spunnet och så. Och då blir det ju en liten, ett litet äventyr för en spinnare, för de kan ju inte jobba med samma garnvikter som man gör när, för ett vanligt strumpgarn som består av 75% ull och 25% polyamid. Det är ju spunnet så att det är fluffigt. Det här skulle vara fast utifrån att öka hållfastheten. Då. Mm. Så att det blir ett mycket tyngre garn. Och då, så när man tar en sån här härva som ser jätteliten ut så känner man wow vad tung den är. Och det handlar om att det är mycket fibrer som ligger i då. Mm. Så att det ska bli en stark socka. Mm. Jag tänkte också att det var ju ovanligt tunt tyckte jag. Liksom för att vara spunnet då på ett svenskt spinneri. Mm. Och vi har ju tidigare i podden har vi ju pratat med Rebecka Josefsson som prövade att ta fram ett tunt Gotlandsgarn uppe i Ullforum. Och det är ju också en minimil. Jag antar att det är ungefär samma typ av spinneri. Och de säger ju att de gör en typ av att det här, det garnet som Rebecka tog fram var ett semikamgarn. Ja, det är det. Minimillerna är ju halvkamgarns spinnerier kan man säga. För garnet, ullen paralleliseras till viss del. Så den kardas ju inte bara utan den sträcks ju i kardband och så. Och jag tycker de här små minimillerna som ju har en begränsad kapacitet. Man kan ju aldrig ta fram några stora spinningar ur en minimill, men det är ju helt perfekt i ett sånt här sammanhang som när jag tog fram då 16 kilo sånt här fint strumpgarn då. Mm. Så det var helt perfekt. För ett stort spinneri, de vill inte befatta sig med en sån här specialblandning och en sån här inställning då, utan det kunde ju Åsa och Kerstin fixa till ganska lätt eftersom de har den kompetensen. Mm. Och den kunskapen. Mm. Jag har ju köpt andra stickbeskrivningar och stickkit från dig då när du har när det gäller socker. Ja. Och du har ju ganska stort utbud av det. Ja. Shop. Och då har det ju mestadels varit det här strickgarnet, va? Det mina strumpgarner kommer ifrån de här klassiska vanliga strumpgarnarna kom från ett företag som heter Atelier Citron i Tyskland. Mm. Och det heter Trekking. Trekking, så ja just det, precis. Mm. Mm. Att det här nya samarbetet då, för det har du tänkt att göra om, eller hur? Ja, det är ju så att det här, nu har jag några små härvor kvar, såna här som har blivit lite sekunda, där vikten inte riktigt stämmer, eller ja du vet så, och någon provfärgning. Så att jag har lite kvar som jag ska sälja nu. Men annars är allt slut. Det tog slut direkt. Och det är väldigt roligt för tanken kring de här olika kvaliteterna. Alltså att jag tycker att de kompletterar varandra. Så jag kommer inte tänka att jag släpper det ena eller det andra. Utan det här med att spinna de här extra fina svenskproducerade garnet, det kommer att vara som någonting som återkommer med jämna mellanrum. Lite efter Ann-Sofies jätter, vad de kan lämna ifrån sig. vi hade lite ull på lager, så att därför så spinner vi upp en ny spinning till fårfesten i Kil nu. Ja. Nu är jag jätteglad att få köpa den, för den är väldigt fin och hon har mycket välskötta fina djur. För det har ju också en betydelse, tänker jag, för kvaliteten på en fiber. Det är ju hur djuret har mått, hur det har skötts om. Så den här mohären är väldigt fin. Det blir ju dyrt att producera ett garn i Sverige, det är helt enkelt så. Mm. Ja, alltså det är kanske fel att säga att det är dyrt, men det blir ju ett... En högre kostnad. Mm. Mm. Men det är en helt annan kvalitet. Ja, det är det ju. Kalla de här spinningarna, eller de här blandningarna, den
som du har, den kallade vi fick, kallar jag för kommandoran, för det heter Ann-Sofis ledarget. Och sen så var det en som var lite tuff. Den heter Tjorven. Och så att jag sitter just nu och har ett par Tjorven-strumpor på mig. Och det är också sådär, kommer det här att hålla? Tänk om folk blir om det går sönder. Ja, du vet sådär. Man blir lite osäker. Jag har haft de här strumporna varje dag i 14 dagar. Och det har inte släppt en noppa. Nej. Och det, strumporna ser exakt likadant ut som jag tog på mig dem. Lite plattare under till, men så är det ju. Så att det känns som vi har lyckats. Mm. Dessutom så har du ju liksom en, du hade, nu ska vi se här, 4 olika färger nu i den första liksom editionen. Eller vad? Ja, just det. För det, jag tänker så här att eftersom det här blir, det blir små spinningar och inte, hur ska man säga, det finns inte i så stor mängd, så tänker jag att då är det roligare att göra dem, dels för mig själv men också för de som köper strumpor, att jag gör en liten ny färgskala varje gång. Mm. Med 4 färger har jag bestämt mig för. Och vid varje spinning så gör jag något som jag kallar för årsring. Mm. Så längst upp så i garnpaketet så ligger det med en litet nystan. Och som man kan sticka längst upp i kanten på strumporna. Så vet man. Och så första årsringen, den var blåbärsblå. Nästa gång, jag har faktiskt bestämt vad den ska vara när jag kommer till fårfesten, då ska den vara kimröksgrå. Eftersom jag ska färga, 2 färger bestämda, det kommer att bli faluröd och ockragul. Och så får vi se så det, vad det blir med de andra 2. Jag håller på att provfärga, för att det är annorlunda att färga på ull, har en gul ton. Alltså det finns en liten gul vetemjölston, men mohair är kritvitt. Så att då måste man ställa om färgblandningarna för att få de färger man vill ha. Mm. För att det ska bli riktigt bra då. Mm. Så att det håller jag på med, och så tar den färg på ett annat sätt, så att jag får använda mycket mindre färg och sådär för att få det jag vill ha. Men du har ju också andra projekt, har jag förstått, när det gäller 100% ullgarn. Ja, det som jag drev som ett projekt förra, som blev färdigt i våras här, det var det här att sticka och valka. Att man stickar tröjor och krymper i tvättmaskin och lite för hand och får ett alternativ till den plastiga flisen. Mm. Och det har varit väldigt roligt. Många som har stickat och väl är på gång och börjar sticka sådana koftor nu. Jag tänker att det verkar så riskabelt det här. Att liksom att, ja, men en sak är ju att göra en stickbeskrivning, men sen när folk ska tvätta dem i sina tvättmaskiner. Ja, just det. Och är alla likadana? Funkar det? Liksom, går det? Ja, vi gjorde så för att vi skulle få en trygghet i det här. Då, för jag ville göra en generell, inte allt för svår stickbeskrivning som kunde passa till alla storlekar. Så att man kan sticka, så jag brukar säga att man kan sticka från minsta unge till största gubbe kan få en sån tröja. Och då bad jag lite kompisar och sådana jag kände till, så att jag hade 2 referensgrupper som stickade efter beskrivningen. Och då var det väl ungefär 25 personer som stickade tröjor eller koftor. Mm. Och det var både handfärgat eller handspunnet garn och maskinspunnet garn av olika kvaliteter. Jaha, det var så också. Det var inte så. Jajamän. Nej, alla möjliga. Så att det var någon stickade med väldigt mjukt garn och någon stickade med grövre och sådär. Utav de här personerna så var det alla utom 2 var jättenöjda med sina koftor. Mm. En hade gjort ett handspunnet garn som var lite överspunnet, så det var mycket tvinn i det. Och så var det entrådigt. Och den koftan vred sig och det förstärktes i valkningen i tvättmaskinen. Så den blev väldigt vriden. Men det visste den här tjejen som gjorde det. Hon kände på sig att det kommer nog bli så. Och när jag pratar om den här valkningen så brukar jag rekommendera att man valkar i 30-40 grader i 30-40 minuter med sällskap som puffar så att det filtrar ihop sig. Och då någon som inte tänkte så var hon satte igång tvättmaskinen på ett sånt här energisparprogram. Mm. Och de går i 3 timmar.
Så den blev väldigt liten. Men du, om man det här med sällskap då, om man slänger i några frottéhanddukar, kommer de ut som ullnystan då sen? Nej, det händer. Ullen ligger fast i. Det gör så det. Ja. Mm. Jag brukar faktiskt, jag valkar ju väldigt mycket. Jag tar lite av det som ligger i tvättkorgen. Mm. Som är liksom, det funkar ju så att en ullfiber är ju som en kotte med fjäll på. Mm. De här fibrerna ligger ju inne i stickningen då. Och om det är någonting som buffar på det, knuffar på det, antingen om man valkar för hand genom att klämma och rulla, eller i en tvättmaskin eller något buffar. När någonting får en knuff så rör den sig. Mm. Och eftersom de här fjällen, du vet, man klappar en katt så kan man klappa åt ena hållet men inte det andra. Mm. Så då kan det bara, för varje buff så rör sig fibrerna lite grann och kryper närmare och närmare, längre i varandra för varje buff då. Så därför så måste det vara någonting med som knuffar på. Okej, och jag har för mig att du har sagt i någon sån här beskrivning att den bara, det krymper så att säga bara åt ett håll, det buffar åt ett håll också. Ja, det krymper på höjden och väldigt lite på bredden, och det har med den stickade maskan har det utseendet. Mm. Den är hög, den går på höjden och så vänder den och går, den går liksom lodrätt kan man säga, och sen så går den upp på en liten bit vågrätt och så ner igen djupt lodrätt. Och då krymper det ju på samma sätt. Mm. Så det krymper på höjden men väldigt lite på bredden. Mm. Mm. Just nu, jag får ju berätta, för det här är väldigt kul. För när jag börjar med någonting så kommer jag alltid på, ja men det här måste jag prova också. Så att just nu så håller vi på, och jag har fått hjälp av många med ett stickhäfte om hur man stickar små väskor och gömmen och börsar. Och så har många jag har fått hjälp med brodöser som har broderat och dekorerat. Så det kommer snart här nu. Det är ett fantastiskt material, den här först stickade och sen valkade ullen då. Det blir jättefint. Vad kul. Kommer du också med till fårfesten? Vi har tänkt så, ja. Så att nu sitter jag och skriver och monterar så mycket jag hinner. Sätter i foder och ja, så. Ja, vad roligt. Ja, men Ullpodden försöker ju att lyfta det här med svensk ull och användandet av svensk ull och så vidare. Mm. Och det här är ju ett kul och intressant exempel tycker vi. Mm. Men hur tänker du själv? Vad tänker du liksom utifrån från där du befinner dig? För det första måste jag säga att väldigt svensk ull, jag är väldigt förtjust i de lantrasfåren, alltså, som inte är så där himla finfibrig utan har lite mera med täckhår och bottenull, för den är så fantastisk och rolig att jobba med när man valkar till exempel. Mm. Har man sån ull, för jag tänker att många fårägare beställer ju sitt eget garn. Mm. Då passar det utmärkt att göra en sån valkad jacka. De blir jättefina. Mm. Men sen har ju vi har väl lite roligt på gång, fast vi kan inte berätta så mycket, men det kommer framöver. Karin Strömberg som är ju en riktig ullnörd, så vi trivs bra ihop, så vi har lite roliga saker på gång. Ja, spännande. Men det får ni se. Det jag sysslar med, eller det som jag håller på med, det är ju små serier och speciella grejer, och det känns väldigt, väldigt roligt. Och jag tror inte att det liksom finns någon bärighet att göra en stor produktion av det här. Första spinningen var 16 kilo. Jätterna lämnar ifrån sig ull, så spinner vi mer. Så att, tanken är kanske att det kan bli en liten spinning i början på sommaren. Sen är det till hösten igen då. Mm. Ja, och då den här årsringen, blir det ny färg? Ja, för varje spinning och för varje gång jag färgar nytt. Och jag tänker att kanske återkommer någon färg, men jag tycker att det är roligt att byta, och både för mig och för de som köper garn att veta att jag har. Men då blir, då blir det som en typ kollektionsfärg. Ja, det kan man säga. Mm. Mm. Så varje spinning, och så ska vi... Nu har vi testat, vi ska vikta om lite grann med, så nästa, det kommer att bli en Commandoran 2.0
nästa spinning och den kommer att bestå 60% mohair och 40% lästerull. Så det blir ett litet mellanting mellan de här två. Så det blir kommandoran 2.0. Ja. Ja, det är toppen. Ja, ja men lycka till med det här. Och jag ser verkligen fram emot att få följa de här olika kommandorerna. Ja, kommandorerna. Ja, det känns jätteroligt och roligt att göra någonting tillsammans med kunniga människor som ju Boven Spinnhus och Karin. Det är förutsättningen när man har en sån här idé. Tack så hemskt mycket Lotta och vi ses på fårfesten. Ja, det gör vi. Ja, tack för roligt att jag fick vara med. Tack ska du ha. Ja, men det är ju så roligt att Charlotte Jansson och Kalle Allared har börjat ta fram produkter till djur. Och den första produkten är en filt för hundar. Charlotte är också hästmänniska och har många idéer kring produkter för hästar. Och vi får också höra om en stor nyhet och en helt annan verksamhet som de håller på och bygger upp. De bor på en gård i Halland. De har ju egna får också. De är ju i Laholm, var det? Så här kommer Charlotte. Då säger jag hej och välkommen till Charlotte Jansson ifrån CC Wool. Hej Charlotte! Hej, kul att få vara med här. Den första frågan jag har, det är hur CC Wool startade. Hur kom det sig att ni satte igång? Ja, min sambo är fårklippare, Carl-Oskar Allared. Så han har ju varit i branschen, eller vad man ska säga, i rätt några år. Det är väl snart 2 år sedan när det började röra sig i svensk ull igen och det började komma lite på tapeten varför vi slänger så mycket och inte använder någonting. Så kom han hem en dag. Han hade varit med som moderator på någon sån här ulldag eller något sånt. I alla fall han kom hem den dagen och bara sa, Charlotte, vi måste göra något. Jag har träffat någon som kan göra en nålfilt till oss. Nu tänker vi nålfilt och vi tänker stort. Typ så gick det till. Jag kan ju ingenting om ull och inte alls liksom ullintresserad egentligen. Men jag är hästintresserad. Okej. Jag har ju bott i Australien tidigare. Och där använder man ju mycket mer ull i schabrak och sadelunderlägg till häst. Så då så började spåningen på att vi skulle göra ett ullschabrak i svensk ull. Okej. Så det var egentligen där vi liksom började. Okej. Ja. Och det är 2 år sedan ungefär nu då? Ja, det måste det vara. Och hur har de här 2 åren varit? Om idén kom för 2 år sedan så lanserade vi vår webbshop i december 2019. Mm. Så att det tog 2 år att komma dit. Mm. Och första produkten vi lanserar har ingenting med häst att göra utan det är en hundfilt. Okay. Så att vägen har varit allt annat än en rak. Men vi hoppas att det kommer schabrak. Vi har en modell klar och en produkt som funkar som har varit testad av rätt många ryttare vid det här laget. Ja, vi har ett 30-40-tal ryttare som har provat diverse olika prototyper åt oss. Okej. Och nu så har jag en modell som jag är nöjd med. Är det en större utmaning att göra ett schabrak än en hundfilt? Ja, det är det. Jag hade ju en sån här jättenaiv tanke. Eftersom jag aldrig gjort det här innan så är man ju jättenaiv och bara kastar sig in i det. Så jag hade en naiv tanke om att det var ju bara att liksom göra ett schabrak så som man tyckte det såg ut och så var det bra liksom. Och så provred jag i liksom prototyp 1 själv och jag bara, men gud, det här funkar ju inte alls. Det klämmer och det är trångt och det är kasar och det är liksom att nu är vi inne på, alltså jag vet inte ens vilket prototypnummer det här är, men vi har gjort ganska många och ändrat och tweakat och ibland har det varit stora ändringar och ibland har det rört sig om liksom en halv millimeter mer här eller mindre där. Mm. Så att, ja. Just det, för det är en större utmaning eftersom det ligger under en sadel och det är friktion och rörelse när man rider till exempel. Precis, så ska det ligga still och det är liksom, och så ska det inte klämma och störa hästens rygg och så. Så det passar under, ja, nej det har varit mycket men det har varit jättekul och jag är supernöjd med det schabrak jag har idag. Ja, vad spännande. Ja, så det är ju, även om det har tagit lång tid och jag har varit väldigt frustrerad mellan varven så känns det bra att det har fått ta så lång tid så att man verkligen kan vara nöjd över den produkten man släpper. Mm. Borde finnas en stor efterfrågan tänker jag. Det finns ju flera 100 000 hästar i Sverige va? Ja, 355 tror jag. Och många av deras ägare vill väl kanske också ha
klimatsmarta produkter. Ja, det är ju förhoppningen. Ja, just det. Du har varit inne lite på det. Men just det där, varför just produkter till djurägare? Var det ditt intresse för hästar som gjorde det? Liksom? Mm. Ja, det var det. För det var ju där vi liksom började med schabrak och så började vi spåna på lite tecken och benlindor och så här. Och sen så började vi prata om hund också, för vi har ju själva hundar. Mm. Och märkte ju ganska snart att när jag la en av de här första schabrakprototyperna på golvet, och sen när jag liksom tyckte att nu var det där bara skit, för det funkar inte, jag skulle inte ha det. Ja, men där låg ju hundarna. Jaha. Och sen så kom katten in och la sig på ullfilten. Och man bara, ja, vi får nog bara fundera på det här. Och var vi än lägger de här schabrakprototyperna eller ullfiltarna nu, så följer hundarna och katterna efter. Mm. Är det någon särskild typ av ull som ni har använt? Nej. Eller jo, det ska jag inte säga nej på. Men det är blandade. För vi har ju då gjort en nålfilt. Och om man filtar bara vit ull så har man väldigt mycket spill, för den tovar inte ihop sig. Mm. Så då har vi blandat in grå ull, så gotlandsull. Mm. Så att vi har gjort några olika omgångar med filter. Och en som var 20% gotland och 80% vit. Och det räcker för att man ska få det att tova ihop sig. Sen blir den färgen lite för ljus för att ha ett stall. Så det är därför vi nu har hundfiltar i vår webbshop. För att då kan det gärna vara lite ljusare, för det är fint. Och sen så då är det som ska vara till hästarna, så har vi större andel gotlandsull för att få en mörkare färg. Okej. Okay. Och i hela produktionen gjord i Sverige? Ja, det är det. Är det så? Ja, tvätten är inte i Sverige. Nej. Men sen så har vi filtning och sömnad i Sverige. På schabraken så har vi läderdetaljer i nöthud från Tansjö. Mm. Och på hundfiltarna så har vi läderdetaljer av halländsk tackor. Det lädret är dock berett i Italien, men det är tackor från Halland. Så att det känns faktiskt väldigt roligt att kunna använda det. Om du tänker på ert arbete som ni har gjort och som ni gör, vad tycker ni är den största utmaningen? Att hitta folk som kan och vill jobba med ull, och faktiskt industrierna. Vi hade en himla tur och fick en fot in på en industri i Halmstad som hjälpte oss att göra nålfilten. Mm. Industrierna har ju inte alls varit intresserade av svensk ull, för det enda de har vetat om svensk ull är att det är ojämn kvalitet och skitigt, alltså mycket organiska material. Mm. Så att det har varit en jättestor utmaning att liksom få komma in och hitta rätt. Men har de ändrat uppfattning nu då i och med ert arbete, tror du? Nej, de som vi har kontakt med är mycket, mycket mer positiva i dagsläget. Det tycker jag. Jag tänker att de får se vad man kan göra. Liksom. Och att det går att få ullen ren. Den behöver inte vara 40% halm bara för att den är från Sverige. Att den är skräpig, menar du? Att det är det som är det ryktet om svensk ull, så att säga, att den är väldigt skräpig. Precis, det är det jag har uppfattat det som, att de har liksom inte velat ta i det. Och så just det här att de upplever att de inte har fått jämn kvalitet. Mm. Och det är ju fortfarande svårt att garantera dem, för att det är ju små besättningar och den ena är ju inte den andra lik. Liksom, och så. Men vi börjar ju ändå bena ut det lite. Har ni varit med i det här projektet i Halland, ull som resurs? Ja. Precis, så det är vi del av. Så har ni blivit hjälpta mycket av att vara med i projektet? Absolut, de har ju gjort ett jättejobb med att resursa kontakter och potentiella industrier som kan tänka sig, alltså som kan jobba med ull men inte i dagsläget jobba med svensk ull, och har gjort ett jättejobb på att hitta dem och övertala dem. Men har ni jobbat med halländsk ull i första hand? Ja, det är ju Kalle då, min sambo, klipper ju framförallt i Halland och Skåne. Okay. Och det är ju framförallt hans kunder som vi köper in ullen av. Vad tycker du det roligaste har varit då? Nej, men det har varit jättekul. För mig då, som kommer helt egentligen grön i ullindustrin. Alltså jag har knappt sett ett får innan det här, höll jag på att säga. Men
Så att jag har ju fått lära mig jättemycket. Och jag är en människa som tycker väldigt mycket om att lära mig. Och jag tycker om att läsa. Så att jag tycker det har varit en jätterolig resa. Och sen är det det här, alltså alla man pratar med. När man förklarar vad vi gör med svensk skuld i dagsläget, så tycker ju precis alla, liksom, oavsett om det är en 80-årig gammal tant eller en liksom 10-årig liten pojke, så tycker alla, men gud, slänger vi så mycket, det är ju sinnessjukt. Ja, alltså, så att det känns ju verkligen som att potentialen finns. Alltså ju mer det här budskapet sprids, desto mer potentiella kunder på svensk ull generellt kommer vi ha, tror jag. Så att det är väldigt roligt att vara del av den här rörelsen som börjar nu i ullindustrin. Hur tänker ni framåt då? Har ni för framtidsplaner? Vad är nästa steg? För CC Wools del så tänker vi väl att vi har i dagsläget en 6-7 produkter till i åtanke som vi hoppas att vi ska kunna lansera en och en lagom hanterbar takt. Vi har ju alltså bara sett heltidsjobb vid sidan om, höll på att säga, men jag har det i alla fall. Okay. Så att det ska gå i rätt tempo. I med det här projektet då, Ull som resurs, som hushållningssällskapet driver, så har vi också startat ett annat företag som heter Västkustens ullinsamling. Aha. För att det vi liksom, jag ska inte säga att vi märkte det, för vi kanske redan hade det på känn, men när vi skulle liksom få ihop ull och skicka iväg första omgången filtning, så hade vi en gammal sån här handpress. Och då var det liksom att, ja, men när vi då behövde 300 kilo sånt och 300 kilo sånt, grå ull, vit ull, så bara, och det var liksom nästan lite svårt för Kalle att få fatt på. Och då, så det har ju alltid varit liksom någonstans i baktanken att ska vi nyttja då den hallens gullen som vi framförallt jobbar med, så måste vi ju ha någon slags insamlingscentral. Och nu den vi hade la ner för här i somras. Så då blev det ganska naturligt att vi här under hösten drog igång Västkustens ullinsamling. Vi har 4 inlämningstillfällen per år. Kommer man hem till er då och lämnar? Eller hur funkar det? Kan göra. Eller det är det alternativen man har med de här 4 tillfällena per år. Men om man säger då Kalles klippkunder, där plockar han ju ofta med sig ullen direkt när han är där. Så att vi löser det, logistiken på det sättet. Men så en stor del för Västkustens ullinsamling kommer ju bli att hitta potentiella köpare av ullen. Mm. För här har vi ju nu Klippans yllefabrik som ny kund. De har gjort lite prover och lagt sin första beställning. Så det är jättekul. Jag läste att de skulle lansera en filt av svensk ull. Så att det ska bli jättespännande. Och jag vet att de har fått hem sina prover nu. Jag har inte fått se dem än, men kanske. Egentligen så kan jag väl tycka att även om CC Wool och våra produkter, det är ett jätteroligt företag och jätteroligt att jobba med. Men den stora utmaningen ligger ju att jobba med Västkustens ullinsamling. Och kunna förmedla lite volymer. Och hitta potentiella industriella köpare. Mm. Hur tänker ni där då kring liksom sortering och kvalitetsbedömning och klassificering? Har ni funderat på de stegen? Liksom? Mm. Alltså allting beror ju på vad man har för köpare. Det är väl det ärligaste svaret. Om man har Klippan som exempel, så vet vi att de vill ha en väldigt vit ull. Och långa fibrer. Och när det gäller den Gotlandsullen de vill ha, så vill de ha långa fibrer. Har vi däremot, som vi också har kontakt med nu, en sängtillverkare. Eller bäddmadrasstillverkare. Så är man ju mycket mer intresserad av en texelull till exempel. Mm. Kanske inte har ett jättebehov av superlånga fibrer. Och det är ju det som jag kan tycka är lite av en catch 22. För samtidigt att man måste ha någorlunda homogen blandning. Och så måste man ha väldigt mycket av den blandningen. Jag menar, 1 ton, hur mycket är det? Det är 4 tvättade såna här balar. Vad sa du, 5? Ja. Ja, 5 ungefär. Av den vita ullen får vi ungefär 200 en bal. Har ni pressar och sånt här då? Hur, ja. Ja, så vi investerade faktiskt i en hydraulisk ullpress här i våras. Ah. När vi kände att nu började spåra ut. Den där gamla handpressen var ganska jobbig att jobba med. Mm. Och då pressar den också så den balar in det i tyg eller i någon slags säck? Säckar. Okej. Okay.
Så då får vi i, av den vita ullen så blir de ungefär 200 kilo tunga. Och av den gråa, alltså den är mycket mer kompakt än grå ullen, som 250 drygt kilo blir det en sån var. Okej. Vad kostar en ullpress? Vi köpte ju då en begagnad som stod på Gotland innan, som fåklipparna där samägde. Tror att vi gav typ 80 för den. Mm. Men det var ju jättespännande att höra om det företaget. Nej, men det är ju ganska nytt och, och det är ju kanske där som det här Ull som resursprojektet hjälper oss mest med kontakter och nätverk. Men hur är det? Visst har ni egna får? Ja, det har vi. Vi lammar ungefär, jag tror vi ska lamma 180 nu i mars. Och sen så har vi lite vinterlamsproduktion också. Är ni anställda med få, alltså i fårföretaget också? Eller är det liksom en fritidssysselsättning? Kalle är ju anställd, om man säger så. Alltså han har ju sitt, han klipper ju på heltid, säsongsvis i alla fall. Och sen så är han liksom fårbonde. Och jag är heltidsanställd på annat håll och har fårverksamheten som hobby. Och vad har ni för sort får? Vilken, är det korsningar eller någon särskild ras? Korsningar, mycket texel, texel och Gotland och lite läster och finull och någon sappock och lite så, lite blandat. Det är jättekul med får tycker jag. Ja, visst är det. Ja. Har ni något Instagramkonto? Absolut, vi har, Cici Woon har ju ett Instagramkonto och där kommer vi nog vara duktiga på att hålla er uppdaterade, hoppas jag. Jag tror inte Västkustens ullinsamling är redo för Instagram än, så att de får nog vänta. Okay. Men om man vill följa er än så länge så är det Cici Wool Instagram som gäller. Det är den bästa eller kanalen. Facebook. Eller Facebook. Mm. Så här, uppmaning till fårägare som vill sälja sin ull att se till att ha den ren i samband med klippning. Ströa inte på några dagar innan och försök ha så lite organiskt material som möjligt i er ull. Så kommer det bli mycket enklare att få sålt och faktiskt få lite pengar för. Så att, det är väl jättebra sista budskap. Ja. Är det bland det största problemet att det kommer för mycket liksom halm och växtrester i ullen? Som, precis. Ja. Vårt tänk är ju att all ull går att använda. Det gäller ju bara att hitta en produkt som är lämplig för den sortens ull. Den enda ullen som inte går att använda, det är ju den som är förorenad av organiskt material. Sen om det är halm eller spån eller gräsfrö från ett torrhö, det spelar ingen roll. Men vill man nyttja sin ull så bör den vara så ren som möjligt vid klippning. Det var ett bra tips till alla fårägare som lyssnar på podden tycker jag. Ja, tack så jättemycket för att jag fick lov att vara med. Tack så hemskt mycket och hälsa Kalle och lycka till med allting ni har framöver. Tack! Då har det blivit dags för månadens fårras. Och som vi har avslöjat redan så är ju månadens fårras klövsjöfåret. Bam, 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 bam. Har du sett ett klövsjöfår någon gång, Malin? Inte säker på att jag gjort det faktiskt. Det är ju ett av de här 10 allmogefåren. Vi har ju tidigare pratat om allmogefåren lite i klunga kan man säga. Men sen har vi också haft en presentation av Värmlandsfåret. Men vi tänkte ibland att vi backar tillbaka till de här allmogefåren och tar dem en och en också. För det är lite intressant. Intressanta får och intressanta ull. Mm? Ja, precis. Vet du om du har använt ullen? Nej, jag tror inte det. Och nu var det ju så som sagt där att Tant Kofta har ju gjort då en kvalitet då med klövsjöfår och mohair. Och den andra då är läster och mohair. Ja, men jag köpte ju då den här, eftersom vi hade pratat om lästerfåret då, så köpte jag den som var med läster. Så det är det garnet som jag stickar i nu. Om man tittar på klövsjöfåret då, så är ju de här stammar ju från klövsjö. Förstås, för de här allmogefåren har ju en lokal anknytning. Och genbanken startade 2003 hos Maj Olander i Klövsjö. Och de finns i färgerna vitt och svart. Det är ganska stora får, ovanligt stora för att vara allmogefår faktiskt.
En tacka kan väga mellan 45 till 70 kilo och bagge 60 till 80. Så att det är ett stort får för att vara en allmogeras. Mankhöjden tacka 55 till 70 centimeter. Jag gissar att tackorna är goda ammer. Jajamensan. Tackorna är goda mödrar, tar hand om sina lamm. Det roliga är att de, som ganska många allmoge får faktiskt, kan brunsta året om. Vilket gör att man kan få lamm olika tidpunkter på året. En del andra raser brunstar bara en gång per år på hösten, som Gotlandsfåret till exempel. De får oftast också 2 eller 3 lamm, så de får ganska många lamm. Ja, och fylingar har förekommit, och även enfödda lamm. Och de kan som sagt vara vita eller svarta med vita strumpor. De kan också ha lite vit täckning i ansiktet och vara svarta. Det förekommer skäckfärgade, men föreningen Allmoge Får rekommenderar inte att använda dem i avel. De vill behålla de enhetliga färgerna så att säga. Och om man tittar på ullen då är det en ull av ryatyp som har en otrolig glans och lyster. Och är väldigt lång också. Det förekommer djur som också har vammals ull. Det pratade vi om när vi pratade värmlandsfår också. Mm, precis. Och ullen växer oftast så att den blir så lång så den kan nå ända ner till marken. Och så har den liksom en tydlig mittbena på ryggen. Så. Och det är jag har sett skinn av klösjöfår. De är helt fantastiskt fina. Otroligt vackra. Och just eftersom de är så glansiga. Och ullen passar utmärkt till hantverksändamål, spinna, tova. Ansiktet är ullfritt och svansen är kort, för det är ju också en av de här kortsvansade nordeuropeiska fåren som har en lång historia här uppe i Norden. Ja, just det, de är exemplariska mödrar till och med. Och de är väldigt tillgivna. Står det här på Allmogefårföreningens hemsida. Ja, jag sitter ju bara och väntar på den här stora frågan då. Har de något fotbollslag? Har du kollat det? Ja, det har de. Det finns i alla fall en idrottsförening, Klövsjö IF, och där det ingår ett fotbollslag också. Där ser man. Mm. Det är kanske därför de är så stora, liksom, för att de är bra lagspelare. Ja, precis. Det står faktiskt här också att baggen kan vanligen gå med flocken hela året. Han är väldigt beskyddande mot tackorlam. Mm. Mm. Så han kanske har inspirerats av fotbollslaget. Vad vet jag. Nej, men jag har ju sett några klövsjöfår i verkliga livet. Och jag tycker att det är fantastiskt vackra får. Och ullen Roligt. Är ju väldigt, väldigt vacker i och med att den är väldigt glansig. Jag tycker det är kul det här liksom med att vi har det här med månadens fårras och lyfter de här olika, den liksom bredd och rikedom som vi har i Sverige med olika ullsorter och så här. Så att det också det här med, som Lotta Blom pratade om, det här med att uppskatta den bredden och använda den ullen som passar till rätt kvalitet till rätt användning så att Precis, säga. Och jag tror de här, just de här lantraserna och där allmogefåren ingår, de har ju en otrolig potential, den ullen. Har vi något kunskapstips? Ja, jag skulle gärna tipsa om en podd, en systerpodd eller brorpodd som heter Handgjort. Ja, gör det. Då tipsar jag om podden Handgjort. Den handlar om slöjd och hantverk och det är ganska korta, kärnfulla avsnitt och med spännande intervjuer. Den senaste avsnittet här så träffar de Dennis Dahlqvist. Mycket bra, välgjord podd skulle jag säga. Vad tycker du? Jag hade missat den faktiskt, så att jag lyssnade kapp där på alla avsnitt. Jag har inte lyssnat på det som det allra senaste, men imponerande väl. Välproducerat och intressanta. Mm, och kul. Ungefär som Ullpodden då. Ja, precis.
Sen är det ju så här att om man vill stödja arbetet med Ullpodden och Ullförmedlingen så kan man bli Patreon. Ja, och det är alltså att man stöttar vår idé med ett litet ekonomiskt bidrag som dras varje månad. Och man registrerar sig på patreon.com/ullförmedlingen. Och vi har fått några nya patrons som vi vill tacka och allra ödmjukast. Och det är Elina Alm, Natalia Stern, Lotta Blom och Textilresan. Massor med tack till er som har tecknat er som nya patrons. Och tack. Och välkomna alla nya som vill joina oss. Förra gången hade vi ju en hel del boktips och jag har faktiskt köpt några böcker som du tipsade om, måste jag säga. När Testamentet har jag börjat läst. Ja, jag gillar den. Mm. Och jag köpte även den här Osebol. Och den var ju jättetjock. Ja, jag blir så förvånad för jag har ju läst den som e-bok och då blir man ju sådär, man vet ju inte hur... Ja, jag har för mig att du sa att det är en fantastisk liten bok. Ja, just det. Men den är ju så här tjock. Fast det är väldigt lite text på varje sida. Ja, det är det det är. Det är därför som det är korta berättelser. Ja, det känns jättefin. Och jag har inte läst så mycket i den än, men jag tar en liten sida i taget. Väldigt fint berättat. Det blir lite poetiskt. Alltså väldigt så här vardagspoesi. Ja, precis. Gillat mycket. Mm. Precis. Och vill du också köpa böcker från Adlibris eller Bokus så gör det gärna via våra länkar. Så får Ullpodden och Ullförmedlingen en liten provision på ditt köp. Fast du betalar exakt samma summa om du köper genom att googla eller från ditt på annat sätt. Och de länkarna finns på Ullförmedlingens hemsida och dyker upp ibland i våra sociala medier. Ska vi också tipsa om att vi finns på Instagram. Om ni vill följa oss. Instagram/Ullförmedlingen. Sen har ju du ett eget Instagramkonto. Jajamän, Rut och Randi heter jag där. Och jag har också ett konto som heter Lammfia. Varmt välkomna att följa oss. Och sen har vi ju framförallt Facebook-sidan Ullpodden. Men vi glömde ju säga i början att 2020 har börjat och självklart så fortsätter Ullpodden. Så vi återkommer ju till er under året naturligtvis med fler avsnitt. Yes! Yes! Tack för idag för att ni har lyssnat och vi ses igen. Ha det gött! Hej! Avsnitten hittar du på www.ullförmedlingen.se och du kan också följa vår Facebook-sida Ullpodden där vi publicerar länkar och bilder som anknyter till det som vi har pratat om. Ha det så bra, hej då!